Hej, kolla in det här sköna gänget. Vi ska spela Carl Bertil Jonssons julafton på Skala teatern, premiär 7 november. 7 november. 7 november. 8 november. 8 november. 7 november så är det inte. Okej, då har vi gjort det. Det var lite si och så. Då tar vi en till. Vänta, du filmar igen. Hej Mats, får jag ringa dig om en stund? Tittar jag? Det där är kameran! Där är kameran, bara titta! Och här har vi Anton Lundqvist i Peter Dalle, Vanna Rosenberg och så Anna Vnuk som ska regissera spektaklet. Köp biljetter på skalateatern.se. Och Henrik Dorsin. Jag är med också. Ja. Obs! Ja.